när jag kom i skolan, det var så varm känsla på en gång för mig. Det var så, jag måste vara där. Vi experimenterar jättemycket och forskar jättemycket och försöker att hitta vår egen stil. Vad är vi som smyckekonstnare? Vad är relationen mellan smycke och bärare? Så den relationen mellan kroppen och smycke. Det är väldigt fin verkstad som vi har på skolan. Vi har så många möjligheter som man vill utforska och testa och hitta sitt spår. Smyckekonst är en ganska små avdelning. Det är runt 20 personer med kandidatstudenter och masterstudents. Lärare är alltid där, så vi kan få tillgång till varandra och till lärare. Så det är bra, väldigt vänlig miljö. Kanske jag ska söka till masterprogram och ska fortsätta utforska. Den andra lösningen, om jag ska bli trött på skolan, då skulle jag vilja ha min verkstad någonstans i Göteborg och fortsätta att vara här.